Hej allesammans! Idag ska vi på pryljakt. Så häng med! Hej Jens! Hej! Vad ska du leta prylar? Där borta i skogen. Va? I skogen? Undrar vad man kan hitta där då? Ja. Det vet man ju aldrig. Vad varmt det är. Jag tror Jens behöver svalka sig lite. Nej, jag tänker inte bada. Jag har inga badkläder med mig. Men gör som farbror Melka och bada med kläderna på. Nej. Jo. Kom igen nu! Nej! Och så hoppade Jens ner i vattnet. Kom igen! 1, 2, 3! Se, det där var ju jätteskönt, Jensa. Ja, det var jätteskönt. Glasögonen funkar inte så bra. Men är du redo för pryljakt nu? Ja, jag är redo för lite jakt nu. Bra. Kolla! Toarullar, hur hittade de dit? Det är ett utedass. Okej, behöver de i din pryljakt? Ja, man vet aldrig vad man behöver. Det kan man ha för någonting i alla fall. Perfekt, då går vi vidare. Nämen. En. Två. Tre ballonger. Vem har slängt dig i naturen? Jensa. Behöver du ballongerna också till något? Ja, jag behöver det. Ja, men då så. Nämen. Titta, har låtar, eller vad är det för något? Det ska jag ta reda på. Det är ärtor. Ah, du har rätt. Det är ju helt vanliga ärtor. Jag har faktiskt en idé. Vi ska göra ett prylärts pyssel. Nej, vad kul! Häng med! Så där, nu ska vi göra det här pysslet utav grejerna som jag hittar på pryljakten. Ja, då har vi toarullen. Ja. Oj. Ballongen. Ballongen. Och sen häst Elin. Ja. Jag behöver en sax. Det fixar jag. Ja. Varsågod. Ja. Och då ska vi klippa av den här fårhålla. Den här struten eller blåsgrejen på ballongen. Ja, vad bra. Så. Ja. Nu ska vi ta toalettrullen eller dassrullen. Mm. Då ska vi trä den här ballongen över här. Okej, undrar vad det kan bli.
kanske någon ser vad vi gör för någonting. Ja, kanske. Så där. Nu sitter där. Ballongen här uppe och jag behöver tejp. Tejp, det fixar jag. Så där. Så ska jag bara tejpa runt den här nu. Ja. Bara för att ska sitta fast. Sitta fast. Då tar jag tejpen här och bara så här, tejpa runt kanten så att den ska, ja, så de fastnar i varandra. Så att två varv. Okej, två varv. Aj, bite. Och nu har vi gjort en ärtestol. Wow. Kan ha de här farpluttarna som Elin kallar dem för. Ja, det är ärtor. Ärtor. Ah. Lägger man ner här och sen känner man här nere. Wow. Stopp! Herregud! Va? Du kan ju inte skjuta på någon, du kan ju skada någon. Ja, det är faktiskt sant. Men det förstår du väl. Du får väl gå vidare på din pryljakt. Kolla vad som är bakom stenen där. Ja, ja. Jag ska titta vad det är för någonting. Ja, gör det. Wow, det är en måltavla. Ja, men den kan jag använda till ärtskjutaren. Ja. Kan jag skjuta på den? Det är perfekt! Och glöm inte allihopa, skjut inte på varandra, utan på måltavlan. Så Jens, vad ska du sikta på? Det röda poänget, 50. Mm. Fyra! Poäng. Bra jobbat! Tack för att du har varit inne och tittat på detta avsnitt. Glöm inte att trycka gilla och prenumerera på oss om du gillar det vi gör. Hej då! Ha det så bra, så ses vi nästa vecka. Och glöm inte, häng!